Vi är i en källpåverkad blandsumpskog i Värmland och här växer två signalarter. Mörk husmossa och även skogshakmossa. Väldigt lätt. Men det behöver inte vara så här extremt blött för de här två arterna. Så vi ska kika lite närmare på den här skogshakmossan då. Den är ganska klen och blek här, men den kan vara mycket mer kraftig. Men det som är karaktäristiskt här, det är dels den här röda stammen. Och sen en väldigt speciell struktur på bladen på stammen jämfört med grenarna. Låt oss titta lite närmare på ett skott här. Så bladen på stammen är väldigt kraftigt tillbakaböjda och sitter ganska glest på stammen. Så man ser stammen mellan bladen. Och sen grenbladen är riktade åt två håll, så de är mycket mer platta än stammen, grenarna alltså. Så spetsen här ser ganska likt stamspets hos gräshakmossa. Men så har man de här platta grenarna. Och den har ingen ludd på stammen då. Vi är i en väldigt fuktig ravinmiljö, så här är det mycket moss påväxt på trädstammarna. Och det här är en gammal gråal och här är det roligt nog mörk husmossa och vanlig husmossa som växer på den här. Så den här är den mörka, lite mer ovårdade look. Och här är den väldigt regelbundet förgrenade husmossan, den vanliga. Ganska blek i färg här, har inte den där typiska brunorange. Lite mer här. Men ja, så här har vi den vanliga och ni ser att den är väldigt tydligt platt. Tittar man från sidan så den är böjd, men grenarna sitter riktade åt två olika håll, som en liten julgran. Medan den här då är som sagt mycket, mycket mer ovårdad, oregelbundet förgrenad. Här är den mörka husmossan på nära håll och stammen är röd, eller mörkorange, och den är täckt av parafyllier, en typ av ludd, så att säga. Bladen sitter ganska glest på stammen. Och man får lite känsla av håriga spindelben från den här mossan. Väldigt tunna grenar. Och sen den vanliga husmossan. Dels så är det ganska typiskt med den att den är så platt. Hos den mörka husmossan så sprider sig grenarna åt alla möjliga håll. Och här så har vi dem riktade åt två håll i princip. Sen kan man ofta se sådana tydliga nivåer med sådär. En nivå, andra nivå, och det är de här motsvarar olika år av tillväxt. Så ja, den vanliga husmossan och
mörk husmossa i en lite otypisk miljö på trädstammar. Annars brukar man ändå hitta dem på marken och stenblock. Här har vi båda två arterna växande väldigt pedagogiskt bredvid varandra. Så här är den vanliga husmossan. Och här är den mörka. Och här så växer de på mark. I en bäckravin i Värmland. Och här är mörk husmossa återigen. Med sin lite mer typiska orangebruna färg. Och den täcker helt en gammal låga här. Vad kul. Tunna, tunna grenar. Röd stam, ludd på stammen. Grenarna som pekar åt olika håll. Fuktiga och skuggiga miljöer. Och här då, mycket pedagogiskt igen, har vi mörk husmossa och väggmossa som växer tillsammans. Så en gång till, mörk husmossa. Ni ser hur glest stambladen sitter och det är luddar mellan bladen. Och här är den mycket grövre då, väggmossan. Kan vi titta med makrolinsen på dem. Här är då den ganska grova väggmossan. Och här husmossan då. Och här är bladen, stambladen sitter mycket tätare ihop. Och de har en annan form också. Här är de mycket glesare och det finns ludd på stammen. Som kan vara svårt att se när skotten är fuktiga förresten. Det blir mycket lättare när de är torra. Här är det en mörk husmossa som mår så bra att den har kapslar. Det tror jag inte att jag har sett förut. Hur är det nu med? Hur är det med frulagen nu?